visst det när Antoni säger de som har slitit hela sitt liv. Vad är det borgarna gör? De höjer pensionen för de som inte har arbetat. De höjer garantipensionen. Och vi vill ju att ha en tjänstepension. Det är ju det vi strävar efter. Och det är inte fel. För många av de som har bara en garantipension, det är ju våra mammor som aldrig kommit ut i arbetslivet. Men vi har ju också kamrater som har jobbat på SKF och på varven och så. Snart har vi inget respektavstånd. Och vi är väl inte för en samma pension för alla? Eller? Det har jag aldrig hört talas om. Därför är det viktigt, och det är viktigt att ni går upp och pratar om detta och att vi får igång en diskussion. För när vi vinner valet så kanske vi ska ändra på pensionssystemet. För vi kommer att få en befolkningspyramid där vi har mindre unga och fler gamla. Och då måste vi ha bestämt oss hur vi ska fördela pengarna. Så det är jättebra att starta diskussionen. Men det är jätteviktigt just nu när de är 7 mer än oss. Att vi håller fast och inte sviker våra gamla. Och inte ser till att våra kamrater som har jobbat inte får den pensionen de ska ha. Bifall till styrelsen. Hilding, där är totalistan blank. Det ska inte ses som en uppmaning åt något håll. Ja, vad jag menar det är ju självklart att det ska vara lika skatt för pensionärer och jobbare. Det måste alla förstå. Och jag förstår då inte att föredragande och även civil inte förstår detta. Det är ju enkelt, lika skatt för alla. Och jag kan bara berätta att på 3 år så har jag som pensionär på 14 000 lagt 23 000 netto i pension mer än en löntagare med samma inkomst. Alltså jag tycker det är helt horribelt. Sedan det här med bromsen som står till nu, det vet ju alla att det, du ser de alla 5 partierna har fått gå till Försäkringskassan. Och be dem, snälla ni kan inte hjälpa oss, för vi i partierna, vi kan inte detta. Hoppas vi får ett förslag från Försäkringskassan. Jag tycker det är dåligt. Partierna kunde ta ställning till detta. Och nästa år, en som har 14 000 i pension, han får sin pension sänkt med 616 kronor. Det är vad som gäller. Och det att tänka på. Jag yrkar fortfarande bifall till motionen. Så, önskar jag till rummet. Ja. Jag vill bara för att tydliggöra det här med pensioner. Som jag sa innan, vi har en motion som heter utlåtande, eller motionen skatt efter bärkraft. Och den ställer distriktsstyrelsen bakom. Det som är skillnaden med den här motionen är att man skriver att skatteavdrag som gäller för löntagare även införs för pensionärer, sjuka och arbetslösa. Och då säger vi egentligen att jobbskatteavdraget ska gälla för dem. Och det vi vill lyfta fram det är att vi vill att man ska betala skatt efter bärkraft. Alla som har 14 000 i inkomst ska betala samma skatt, oavsett om man är arbetslös eller pensionär eller har ett arbete. Och därför så bifaller vi inte den här motionen. Och då är tallistan blank. Innebär det att diskussionen avslutad? Ja. Sa jag. Följande yrkande har inkommit. Vi har distriktsstyrelsens avslagsförslag för yrkande. Och sen har vi, hur ska vi se, Hilding Wikströms bifallsyrkande med instämmande av Rune och Anthony Curry. Hilding yrkar också att ifall motionen avslås så ska motionen ändå skickas in till partikongressen. Hilding, var är du? Jag tolkar det som att det är ett sånt där yrkande att om vi avslår motionen så vill att kongressen ska skicka den som enskild. Ja, som enskild då. Man kan inte skicka in en motion, kan inte komma fram? Man kan inte skicka in en motion för beaktande. Antingen så skickar man in en motion som enskild eller så skickar man in en motion som distriktets egen.
något mellanting finns inte. Det finns ingen dagordningspunkt på partikongressen. Vi kan skicka en förkännedom till partistyrelsen möjligen. Då så, då har Hilding tilläggsyrkande att motionen sänds till partistyrelsen för kännedom. Har distriktsstyrelsens föredragande någon yrkande på det? Rimligen avslag. Satser 1, 2 och 3 och ställer distriktsstyrelsens avslagsyrkande mot Hilding Wikströms bifallsyrkande. Och sen så går vi vidare till motionens ansats 4 och ställer den distriktsstyrelsens avslagsyrkande mot Hildings bifallsyrkande. Och då är det beroende på hur vi har beslutat på de tre första ansatserna, ifall det då, om vi har bifallit motionen, då föreslås det så, alltså att vi skickar den som partidistriktets egen motion. Har du avslagit dem så tar kongressen ställning till dem som skickas som enskild motion. Det är utifrån det som jag redogjorde för igår och i morse, så får det bli så. Är ni med på den voteringsordningen? Så ja. Då börjar vi med motionens första tre att-satser. Och då ställer jag distriktsstyrelsens avslagsyrkande mot Hildings bifallsyrkande. Bifalles distriktsstyrelsens avslagsyrkande på de tre första att-satserna? Ja. Bifalles Hilding Wikströms med fleras bifallsyrkande på de tre första att-satserna? Ja. Jag finner att det är majoritet för distriktsstyrelsens avslagsyrkande. Okej. Enligt taget. Voteringen vi här ska verkställas och föreslår att vi gör det med en försöksvotering. De av er som önskar biträda distriktsstyrelsens avslagsyrkande på de tre första att-satserna räcker upp röstkorten i luften nu. Tack, ni kan ta ner. De som bifaller Hilding Wikströms bifallsyrkande gör samma tecken. Tack, jag finner att det är majoritet för distriktsstyrelsens avslagsyrkande. Så ska vi. Då har vi motionens fjärde att-sats som då är att den ska skickas som enskild partikongressen. Och detta har distriktsstyrelsen yrkat avslag på. Då ställer jag bifall mot avslag. A. Bifalles distriktsstyrelsens avslagsyrkande? Ja. Bifalles Hilding Wikströms bifallsyrkande? Ja. Det finns inte majoritet för distriktsstyrelsens avslagsyrkande. Ja. Då tar vi en votering. Jag är snäll idag. Vi ligger redan 5 minuter efter så vi kan köra 3 minuter till. De som biträder distriktsstyrelsens avslagsyrkande räcker upp kortet i luften nu. De som biträder bifallsyrkandet gör samma tecken. Jag finner faktiskt att det är majoritet för bifallsyrkandet.